Den här gången undrar jag, inom vilken sport förekommer det tekniska konstnumret japanare? Fotboll, handboll, ishockey eller bandy? Vad betyder det? Det betyder att jag inte är så bra på det här. Okej. Okay. Jag har väl viss... Jag gissar kanske, men jag är inte riktigt säker. Undrar om det här är något som... Jag frågar publiken. Ta hjälp av publiken för att komma upp till 30 000 kronor. Ska vi göra det? Ja. Då får publiken fatta sina mentometerknappar och hjälpa Katarina här nu. Ni har frågan och alternativen framför er och jag vill att publiken svarar nu. Vad säger publiken? Jo, det här. 62% säger handboll. Vi har 20% på fotboll, vi har 13 på bandy och vi har 5 på ishockey. Jag tar 50-50 också. 50-50 också. Andra livlinan försvinner här när datorn plockar bort 2 av de felaktiga alternativen och då händer det här. Kvar är handboll och ishockey. Då svarar jag B, handboll. Har du tänkt klart? Nu har jag tänkt klart. En japanare är när en spelare hoppar in i målområdet kan man säga och får bollen av en annan spelare när han är i luften och sen kastar in den i mål i handboll. Du har 30 000 kronor för det rätt svaret. Tack publiken.